Hola, hola amigos, welcome a til Tio de Continente. Min gäst har varit kabinettssekreterare, biståndsminister, FN-ambassadör, riksdagsledamot. Ingen svensk har sådan utrikespolitisk erfarenhet som Pierre Schori. Välkommen Pierre. Hej, tack ska du ha. Det är så trevligt att intervjua dig igen. Det var där någonstans i TV en gång, länge sedan. Ja. Och sen det var när vi jobbade under TV4. Det också, ja. Och nu är idag. Och du ser perfekt, du ändras inte. Vad gör du? Tränar varje dag, äter speciella mater eller du måste göra någonting för att ha en sån utseende. Du, jag har varit förkyld nu i 2 veckor så jag är hes. Men jag är noga med vad jag äter och jag gymnastiserar, jag yoga och går mycket. Men du har inte tränat mycket om judo? Jo, nu tränar jag judo mentalt bara. Men, mentalt? Ja, men det är viktigt det också. Ja, det är också viktigt, självklart. Du har skrivit en bok som heter Minnet och elden. Det är en bok på 700 sidor. Det är mycket. Det är 50 år som jag har varit aktiv i politiken och jag har dragit vissa slutsatser av det i boken. Är det möjligt att du kan bli nominerad eller bli representant i FN:s säkerhetsråd? Är det möjligt det? Alltså är det en aktuell fråga? Det är ju Sverige som kandiderar. Absolut. Och man har ju den rotationsprincipen i säkerhetsrådet att du har 5 permanenta medlemmar och så är det 10 länder som roterar. Och det roterar på geografisk basis. Och Europa har nästa gång 2 platser. Och då är det 3 kandidater, Italien, Holland och Sverige. Och vi tycker att det är riktigt viktigt att sitta i säkerhetsrådet om man har chansen. För finns 3 kandidater, säger du? 3, Italien, Holland och Sverige. Okej. Okay. Vad skulle göra Sverige där i säkerhetsrådet? Ja, alltså vi skulle för det första vara ett icke-NATO-land, ett alliansfritt land som Italien och Holland är ju medlemmar i NATO och ja. Det finns ju solidaritet om emellan. Och sitter man i säkerhetsrådet så ska man framförallt värna säkerhetsrådets FN-stadgan och de värden som finns i FN-stadgan om oberoende och alla människors lika rätt och alla nationers lika rätt. Och det tror jag att vi skulle göra bra. Vi kommer att bli en oberoende röst med en lång historia och erfarenhet av solidaritet, internationell solidaritet, nedrustning och mänskliga rättigheter. Men när kommer det bli att veta? Nästa sommar. Aha, det är okay. Pierre, du har dessutom varit en av Olof Palmes pojkar. Vad gjorde honom, Olof Palme, unik, speciell? Varför han var så enastående? Ja, alltså han utnyttjade den position som Sverige hade som alliansfritt land. Att tala klarspråk tydligt och klart med citerbara ord och meningar mot stormakternas interventioner. USA:s i Vietnam, Sovjetunionens i Afghanistan, fördömde Franco och Pinochet och andra diktaturer och även de sovjetiska allierade i Östeuropa. Och de västdiktaturer vi hade, Grekland, Spanien och Portugal, tog han också kraftig ställning mot. Så att vad han gjorde som var unikt för en statsminister och en socialdemokratisk partiledare på den tiden, det var att han tänkte klart och sa vad han tyckte och då han gjorde vad han sa. Så att det var en sekvens av från tanken, ordet och handlingen. Och det var viktigt därför att då kunde vi också göra insatser för befrielserörelser, för motståndsrörelserna i Latinamerika och så vidare. Vad är din opinion om USA utrikespolitik idag? Idag? Ja, det är inte lätt att vara en stormakt som anser sig ha ett globalt ansvar, vilket inte jag tycker de ska ta. Men de anser sig vara det. Och politiken växlar mycket i USA i förhållande till vad det är för president som har mycket makt. Och samtidigt har kongressen också mycket makt. Och har du då
en president som är demokrat och en kongress som är republikansk, så blir det inte så mycket gjort. Och det är, man paralyserar goda insatser kanske. Och det ser vi nu också. Ta Guantanamo som har använts av föregående regim, Bush-administrationen, att sätta in fångar där. Och det ville Obama stänga, men han kan inte på grund av kongressen säga nej, va? Och, egentligen presidenten i USA har inte så mycket makt som vi tror. Nej, det är därför det finns, man måste ha stöd i kongressen. Va? En del saker kan göra, han kan välja väg i utrikespolitiken, till exempel att öppna förbindelserna med Kuba igen. Det kan han göra utan att blanda in kongressen. Mm. Men kongressen kan däremot stoppa att man eliminerar blockaden mot Kuba. Därför att där har de sin makt. Obama kan också inleda förhandlingar med Iran, som han gjorde. Mm. Och bryta också ett annat tabu. Och det är väldigt bra. Och det vi nu ser i Syrien. Det är intressant det du säger, därför att man har en speciell bild av Obama. Men det som du säger, jag kommer att ändra lite grann min opinion om Obama. Ja, alltså han vill väl, och jag tror att hans, om man ska jämföra med typ Europa, så för han en socialdemokratisk inrikespolitik. Mm. Amerikansk utrikespolitik är alltid osäker och innehåller många positiva och negativa element, ibland bara negativa som Bush företag, och med Obama positiva och negativa. Men man måste ju se också, om vi inte hade haft Obama och vi hade haft Bush till, så hade det varit som en mörk natt. Va? Ja. Vad kan det vara den sämsta med USA? Ja, det är Vietnam eller invasion i, jag vet inte, det är det som har ordet. Ja, om du ser på utrikespolitiken så är det naturligtvis de här krigsförbrytelserna i Vietnam som du nämner. Och idag så är det att man sätter sig över internationell rätt, folkrätten. Mm. Och anser att man har rätt i nationella amerikanska intressen är övergripande, är större än FN-konventioner och internationell rätt. Och det tycker jag är fel, oavsett vilken regering vi har i Washington. Du skriver i boken att det finns 300 miljoner vapen i USA. Varför? Hur det var att stoppa den? Eller tror du att de är på indiantid? Varför som? Ja, de har ju en lagstiftning som är alltså då i författningen. Och ingen president kan vara emot det? Nej, då måste man ändra på rätten att varje människa ska bära vapen. Och det är, som du säger, från indiantiden, från Vilda Västerns tid. Då man hade mycket ormar och boskapstjuvar. 300 miljoner vapen. Det är helt vansinnigt, och man ser också resultatet. Dessa ständiga massaker och dödsfall. Och du skriver också om Fidel Castro, som du har träffat många gånger. Vad var Fidel Castros största prestation, bidrag eller arbete? Han satte ju Kuba på kartan, kan man säga. Först och främst naturligtvis, historiskt sett, så störtade han en diktatur, Batista-diktaturen, som var en filial till amerikanska maffian, kan man säga. Och det var ju naturligtvis en viktig sak. Och sen satte han upp mål om nationellt oberoende, sociala mål, hälsa, utbildning och sådär, där man har lyckats till stor del om man jämför med resten av Latinamerika. Men samtidigt så blev han Kuba blockerat, vilket genom den amerikanska politiken, som har försvårat de ambitioner som de revolutionärerna hade. Och det finns idag en amerikansk forskningsrapport som är mycket intressant, som heter Back Channel to Cuba, där man analyserar relationen mellan Washington och Havana sedan Fidel kom till makten. Och det visar sig att alla amerikanska presidenter praktiskt taget har velat normalisera på ett eller annat sätt. Men det har hindrats av kongressen eller av CIA. Eller ibland av en president. Medan kubaner har varit mer villiga att få en normalisering. Och det man nu ser idag mellan USA och Kuba, det är ju då att Obama vågade ta tag i det här och normalisera. Och han dömde ut 50 år av blockadpolitik som misslyckad.
Dina motståndare säger att Kuba är en diktatur. Vad säger du? Ja, det är klart att det är ju i så fall, om man vill, kommunistpartiet som styr ganska enväldigt. Men de har samtidigt ett folkligt deltagande som inte är lika stort som kommunistpartiets. Men det finns ändå en participativ del som är intressant där. Och hade vi inte haft blockaden så hade vi kunnat sätta, tycker jag, större tryck på regimen och säga varför ställer ni inte till med riktiga val, varför tillåter inte andra partier. Men de kan skylla på blockaden och det är svårt och då vara absolut konkret, säga inga förbindelser om vi inte har val, det tycker jag inte fungerar. Det är inget sätt att påverka. Hur är din förhållande med Fidel Castro? Är ni osam eller inte? Nej, det tror jag inte. Jag var på Kuba nu för 2 veckor sedan och jag fick ju väldigt bra mottagande där och jag fick vid 2 tillfällen tala på offentligt möte och hålla föredrag. Och det tror jag inte man tillåter något som man är osams med. Pierre, vad händer idag i Latinamerika? Jag tror att vänstern har haft en stor framgång under senaste åren i förhållande till tidigare. Alltså, pendeln har svängt till vänster. Och vi har fått rörelser och folkrörelser som har varit kanske tidigare delvis gerilla, som sedan blev demonstranter på gatorna, fredliga istället. Och nu sitter de i regeringen på många ställen. Så det är den tredje vågen av vänster, en slags populism kan man säga. Alltså folklig inflytande som började på vissa håll med gerilla och sedan blev demonstrationer och nu sitter de i regeringen. Mm. Och det där möter ju motstånd och nu är det på väg att svänga tillbaka i vissa länder till höger igen. Ja. Men fortfarande har du Tupamaros i regeringen i Uruguay, vilket är fantastiskt. Du har FMLN i regeringen i El Salvador. Och du har fortfarande sandinisterna i Nicaragua. Och och Korea sitter ganska starkt, tycker jag, i Ecuador också. Så att vi har inte heller sett vad som kommer att ske i Brasilien och Chile och så vidare. Det är för tidigt att säga att höger kommer tillbaka nu. Kanske här och där, men inte överallt. Men du var i Uruguay. Mm? Ja. Du kommer därifrån nu. Ja. Du presenterade en bok. Mm. Och jag har en resumé på den andra boken. Ja, kan man säga. Men det här är den latinamerikanska delen som handlar om våra samtal, Palmes och mina samtal med Fidel Castro och med Henry Kissinger. Och så var jag också budbärare mellan Kissinger och Castro. Conversando con el enemigo. Varför heter conversando con el enemigo? Vad betyder conversando con el enemigo? Jo, samtal med fiender. Så här var det. Vi hade ju mycket kontakt och samtal med Fidel Castro och med Kissinger. Från höger attackerade man Palme och mig för att vi talade med krigsförbrytaren Kissinger. Mm. Och från vänster för vi talade med diktator Fidel Castro. Och då så säger jag att conversando con el enemigo. Det är viktigt att man gör det. Jag säger enemigo, inte Tobias, va? Men det är viktigt att man samtalar med den som man har annorlunda uppfattning för. Man kan få inflytande och jag redovisar alla samtal, vad vi sa, vad de sa och vad vi fick för resultat av det vi ville. Så får man själv döma. Vad säger du om NATO? Du är motståndare till svensk medlemskap i NATO. Absolut. Varför är Sverige borde inte vara i NATO, med i NATO, Pierre? Därför att Sverige har under nästan 200 år fört en alliansfri politik som har varit framgångsrik. Vi har stått utanför 2 världskrig. Vi har kunnat spela stor roll i nedrustningsförhandlingar. Mm. Vi har kunnat spela en roll när det gäller att fördöma även NATO-interventioner eller amerikanska interventioner där NATO har tigit stilla. Och den rollen är viktig, att man har oberoende krafter som vill någonting, som vet vad man vill i världspolitiken när det börjar stå hårt emot varandra. Så det är det ena. Och det andra är, Viktor, att om Sverige skulle gå med i NATO så förändras balansen, den strategiska balansen i norra Europa kraftigt. För då kommer NATO vara kloss in till Ryssland. Va? Mm.
Och då får det reaktioner från Ryssland också. Varför ska vi spä på spänningarna som finns nu istället för att försöka driva en avspänningspolitik som är vår linje med nedrustning, diplomati och så. Så att det skulle vara mycket dåligt. Stor osäkerhet skulle det leda till och vi skulle förlora en roll som är väldigt viktig. Vi kan köra. Du såg att vi fick en ny regering nu i en socialdemokratisk regering med stöd av Vänsterpartiet och Miljöpartiet. Det första Löfven säger som statsminister det är att nej till NATO, ja till Palestina, ja vi ska öppna förbindelser med Kuba igen. Det var de tre saker han sa då. Och det skulle inte en borgerlig regering sagt och det skulle inte en regering med NATO-sympatisörer säga. Men du har kritiserat mycket partiet under den senaste tiden angående precis NATO därför att du har satt, eller jag vet inte om du har satt, det verkar att de jobbar bakom regeringen. De borgerliga partierna har för första gången allihopa nu sagt om vi går med i NATO. Ja. Och det tycker vi är väldigt dåligt. De får tycka de vill, men det är inte bra. Det är ingen bra för Sverige och det är inte bra för Norden och Europa. Och det skulle öka spänningarna istället för minska dem. Men det finns soldater i Irak, tycker jag. Några. Ja, de är inte med i strid, men i alla fall, de är där. Du menar svenska? I svenska. Det finns svenska soldater, det är inget NATO-uppdrag utan de utbildar kurdiska soldater, men det är ingen stridande soldat. Men jag tycker förstås att Sverige ska hellre satsa på FN-insatser, FN-ledda insatser, det tycker jag är bättre. Vad tror du kommer att hända? Ska bli Sverige med i NATO eller inte? Vad tror du då? Nej, det tror jag inte. Därför att det behöver stor enighet i riksdagen och det har vi inte alls. Pierre, vi måste prata om det som hände idag i Mellanöstern. Vad händer i Mellanöstern, Pierre? Ja, det började med folklig vrede mot sina regeringar i den så kallade arabiska våren. Det var regimer som var diktatur som var stödda av väst och accepterade av väst mycket och folket gjorde uppror. Det fick olika konsekvenser. I Tunisien har det gått bra. I Egypten gick det bra till en början och sen kom det en kontrarevolution där Saudiarabien gick ingrepp för de såg det som ett hot mot sig själva hela den arabiska våren. Och sedan i Syrien när man ville göra likadant och Assad slog ner dem så blev det istället en kamp mellan ombud. Saudiarabien stödde oppositionen, ryssarna stödde Assad och amerikanerna visste vad de skulle göra. Och hela konflikten, protestvågen i Syrien, militariserades. Och idag så måste, för att få slut på flyktingkrisen och få slut på dödandet, så måste USA och Ryssland bestämma sig för att stoppa kriget. Och det kan de göra. De kan kräva eldupphör för de har sina allierade på respektive sida. Så det var då att stoppa kriget, säger du? Det är det första man måste göra. Och sedan inleda samtal om en framtida regim i Syrien där du har båda sidor med. Du kan inte säga att den sidan ska inte vara med, det går inte. Nej. Du kan jämföra med Balkankrigen, då var man hade till slut fredsförhandlingar i Dayton och då var ju Milosevic med. Som hade ju spelat samma roll som Assad idag. Det finns geopolitiska intressen i regionen. Vilka geopolitiska intressen finns? Ja, det är klart att oljan spelar en roll i Saudiarabien. Och det finns också det amerikanska starka stödet till Israel av traditionellt. Men allting har ju kastats över ända genom att det har blivit en sådan oro och att också Daesh, ISIS har kommit fram som okontrollerbart för någon kraft där, som en annorlunda destruktiv men stark kraft. Och då måste man lösa det framförallt inom regionen. Va? Men för att kunna göra det måste man först få slut på kriget som är ett annat drama. Du tycker att det går att stoppa ISIS, de har mycket makt, de har mycket pengar, de får mycket stöd från, man vet ungefär varifrån kommer det stöd. Jo det går att strypa det stödet, det går att stoppa deras export av olja och andra saker och deras import av vapen. Men det förutsätter att kriget först tar slut, därför att just nu är det ingen ordning där. Va? Och det utnyttjar ISIS för att fortsätta sina dirty business.
Det som skedde i Paris skulle kunna hända här i Sverige eller inte? Terrordåden i Paris. Det är klart det kan hända överallt, alltså, men det är inte säkert. Vi borde vara så rädda eller inte? Nej, jag tycker inte vi ska vara rädda, men vi ska vara kloka och försiktiga och ha en politik som är dels polisiär, va? Att man med underrättelsetjänst och polisiära insatser och försöker informera sig så mycket som möjligt. Men sen också en social insats, man förebygger rekryteringsgrunder och också att man verkligen tänker på att man ska tillåta internet så som en propagandaform. Sverige är på väg att få mer än 100 000 migranter och flyktingar från bland annat från Syrien. Klarar vi en sån massiv invandring? Finns det ingen gräns för Sveriges kapacitet? Jo, det är klart det finns. Om alla flyktingar skulle komma bara till Sverige, då skulle det inte gå. Men de andra ställer inte upp? Jo, alltså Tyskland har ju ställt upp bra och de andra, många andra ställer inte upp, och särskilt inte nu efter Paris-händelserna också. Men man måste tvinga fram en sådan fördelning att man öppnar sina gränser, andra också tar med. Och Sverige har nu nästan 200 000 i år, blev det, nästan 200 000. Vi under Balkankriget på 90-talet, då tog vi en 250 000, 300 000. Men så att vi klarar detta, va? Men inte om vi kommer lika mycket till nästa år, och det är därför vi måste ta en europeisk ansvarsfördelning. Per, det finns folk som tigger på gatorna. Det ser inte så bra ut. Ingen vill ha den. Borde vi lösa en sån problem först innan att acceptera så många immigranter i landet? Borde vi börja där? Eller? Vet du varför frågar jag det här, Per? För att det här är en perfekt scenario till bland annat till Sverigedemokraterna. Det är därför de vinner röster. Till och med arbetarna som tillhör LO, landstingsorganisationen, röstar för. Det finns en också del, en del, självklart. Det finns också en ungdomar som röstar för Sverigedemokraterna. Så vad är din opinion? Ja, för att svara på din första fråga så tror jag att vi måste hantera båda frågorna. Det som EU medborgarna som tigger i Sverige, framförallt romer då, det måste man kunna hantera också genom att pressa på den rumänska regeringen och den bulgariska att de ska ta sitt ansvar också, va? För sina egna medborgare. Det finns pengar för detta från EU för att de ska klara detta. Och det är liksom en baksida av den fria rörligheten inom EU, att de kan komma hit och tigga och vara här på 3 månader lagligt. Va? En annan sak med krigsflyktingar, det är någonting helt annat. Va? Och det måste vi hantera enligt FN-konventionerna och flyktingkonventionerna. Varje människa som söker asyl har rätt att göra detta, att få sin sak prövad. Sen finns det de som inte har, som är ekonomiska flyktingar. De har inte den rätten som en krigsflykting har. Men en som har krigsflyktingar och som vars liv är hotad måste få asyl. Så det är en annan sak. Det ena är en EU-problem kan man säga med romerna som tigger här i Sverige. Och flyktingarna är också ett EU-problem. Men det har andra också, inte bara EU. Saudiarabien som vi talar om, Japan, USA och sådana länder borde också ta flyktingar från Syrien. Men det gör de inte. Jag tackar otroligt mycket. Jag väntar på när du blir en del av FN:s säkerhetsråd och också kommer hit. Gracias. Que te vaya muy bien. Gracias. Muchas gracias a ti. Tack så mycket för allt. Tack. Vi ses nästa vecka. Ciao.